Hej, jag heter Legolas Båge och det här är Stiftsgården. Häng med! Jag ska visa hur bänkbollsspelet ser ut. Häng med! Jo, här på Stiftsgården så uppfanns bänkbollen för första gången. Vi är nu på väg till bänkbollsplan där små knattar står och spelar bänkboll. Här bakom mig så spelar de lite bänkboll. Vi försöker smyga fram tyst så vi vill inte störa dem, de har så roligt. Häng med! Käften. Vad har bänkboll gett dig? Ja, det har gett mycket. Alltså. Jag har ju dels ökat min erektionsförmåga och så har jag, alltså bakom mig så nej, men jag har bättre med liksom bättre självförtroende och sådär. Det har verkligen varit bra för mig, tror jag. Liksom. Sen bänkboll kom till mitt liv så har jag liksom utvecklat nya miljöer och successivt utvecklat min självkänsla positivt. Vad skulle du säga till alla andra icke-bänkbollsspelande individer ute i samhället? Alltså jag menar, go for it liksom. Try the new stuff. To go with it. Alltså jag fattar att du lägger ner ganska mycket tid på det här, men hur ser man på liksom familjen och sådär? Alltså hur blir den lidande på något sätt? Eller det? Ja, men det är ju som i WoW-spelet liksom. Man kommer hem senare på kvällarna och sådär. Och det får ju familjen tåla lite, men det har gett mig bättre erektionsförmåga och sådär som sagt. Är det en get girls sport liksom? Ja, lite. Man kommer ju få six-pack som man ser på mig lite grann. Och sen så kan man alltså... Ja, man får ju mer tjejer och sådär. I och med att man spelar ju bara överkropp så kommer det bli att man successivt får mer tjejer. Ja. Har du några mer så här, tips att ge eller är det... Det är väl liksom... Alltså, försöka spela bänkboll liksom. Ja. Ja, men tack då. Ja. Ja. Vi närmar oss kiosken. Där borta. Ta den framifrån, va? Nej! Kioske! Vad är det som är så bra med bänkboll? Det är väldigt, väldigt fin gemenskap när man spelar. Det är roligt. Du säger att gemenskapen är fin. Hon vet inte vad hon ska säga. Lägger din familj på att du är borta så här mycket? Alltså under bänkbollsturneringar och sådana saker? Under bänkboll sådär. Ja, de tycker ju det är ganska jobbigt. Men jag försöker hålla kontakt så mycket som möjligt med dem. Men det funkar bra. De tycker det är jobbigt. Jag saknar min pojkvän ganska mycket dock. Men han är ganska arg också för att jag är borta. Men sånt man får ta liksom. Hon försöker hålla kontakt med familjen och saknar sin pojkvän mycket. Okej. Okay. När tog du din första bänkboll? Det här är så jävla sjukt alltså. Hon säger att det är sjukt. Ja, alltså, jag förstår det. Jag var 6 månader gammal. Jag hade precis lärt mig gå. Hon var 6 månader gammal och den låg bara där på gräsmattan och jag... Ja, tog tag i den och sen var det... Hon tog tag i den? Det lite fel, men... I vilken då? Alltså... I bänkbollen. Tänk på att det är barn, alltså det är barntillåtet. Barn under sju. Men då tackar jag för det och jag ska bara, jag kan faktiskt säga tack på skånska. Ja. Jag tager så mycket. Vem var det som kastade? Hej, välkomna hem till mig. Jag har till exempel en bänkbollsplan precis i mitt vardagsrum. Kolla, nya lyxvarianten 3000. Den är helt grym. Jag har hört ryktas om att vara född i Göteborgsfrakten ger någon slags, jag vet inte, någon,
Ja, man har någon slags infödd talang för bänkboll, stämmer det eller? Ja, absolut. Nej, jag... Det var så att jag föddes med en bänkboll i handen faktiskt. Var det så? Och mina föräldrar bara, vad är detta för något? Mm. Liksom, jag visste inte jag skulle hantera när jag var så ung liksom. Mm. Men när jag började växa upp, då har jag börjat förstå vad det innebär liksom att födas med en bänkboll. Alltså det är ju bara som man säger liksom. Mm. Jag föddes ju inte orent med en bänkboll liksom. Nej. Det är bara stor bänkboll på skinkorna liksom. Nej. Det var det enda, inte tatuerat. Jag tror det är ett tecken från Gud. Du ska bli bäst på bänkboll. Och jag är ju bäst på bänkboll. Okej. Okay. Men vad säger de om Steven och Hulken och de andra grabbarna? Är de inte lika bra? Nej, det är inte min stil riktigt. De ligger, om man tänker jag ligger här, då ligger de här. Men när jag spelar med dem, då måste jag ligga här nere. Okej. Okay. Förstår du? Ja. Alltså jag spelar, jag lägger bollar så de har chans. Mm. Jag spelar runt bollen liksom. En gång spelar jag mitt bästa. Och då spelar jag så mycket så att bänkbollsplanen gick sönder. Den brann. Bollen? Den brann. Ja. Och jag... Absolut. Det var liksom första gången verkligen jag spelade liksom bra. Mm. Då brann den, bänkbollsplanen sprack. Marken sprack. Ja. Alla blir ju rädda, de sprang ju därifrån, du vet. Ni ser, var inga problem för mig. Nej. Mitt rekord, det var en gång så gick jag 8000 varv då i kön. Alltså till 9C. Alltså inte i kön. Jag har aldrig stått i kö, tror jag. Jo, en gång stod jag i kö, tror jag. Det var liksom första gången jag kom dit så var det kö. Okej, kö liksom. Om man står i kö, det gör liksom vanliga bänkbollsfolk, men... Ja. Alltså jag har ju lärt mig att kö är inte för mig. Tjena. Har du upplevt att du har hängpåsar under ögonen? Har du hängkinder som hela pitbull? Har du ett sixpack som inte består av ölburkar? Då är bänkboll något för dig. Bänkboll har ökat prestationsförmågan. Bättre självkänsla och bättre självförtroende.